Ja, minsann, kära vänner. Det är midsommardagen. Den dag då Sverige står som mest stilla på hela året. En utmärkt dag för angrepp mot Sverige. Men det moderna kriget är vad det är. Det är inte som det gamla kriget där den kinetiska militära verksamheten var det som var styrande. Idag gäller annorlunda faktorer. Det handlar om informationshantering. Hela tiden. Det gäller att ha opinionen med sig. För med opinionen med sig, då kan man göra vad man vill. Och utan opinionen med sig, då kan man inte göra ett skit. Helt enkelt. Det är som sagt midsommardagen den 26 i sjätte 2021. Och då, dagen till ära, då är det dags för ett midsommardagsmys. Tack för att ni engagerar er. Tack för att ni hjälper till. Tack för att ni sprider information som beskriver verkligheten på ett sätt som gör att människor får en mer rimlig bedömningsgrund än vad de har fått sig till livs av utbildningsväsendet, medier och politiker, främst till synes i alla fall. Det är mycket stora omvälvningar på gång och det tror jag faktiskt ingen har missat vid det här laget. Och det kan ju vara lite tjurigt nu emellan varven och det dyker ju upp en ny sorts figuranter i trådarna som så att säga har möjligen riktiga profiler men kanske inte är så där helt supernöjda med den utveckling de ser framför sig. Och ja, det saknas ju inte stora händelser och det handlar om den här gamla vanliga globalistfamiljen som vi har tjatat om till leda hela tiden alltså. De kommer in i det här från gång till annan. Det tar liksom inte slut. Det är bara mal på och mal på. De ryska myndigheterna anser att Ikeas ryska enhet har undvikit att betala motsvarande drygt 120 miljoner kronor i tullavgifter, rapporterar Bloomberg. Och tjänstemännen misstänker att företaget har visat falska uppgifter i sina deklarationer för åren 2017 till 2020. Det är ju en period som, vad kan man säga, karaktäriseras av ett amerikanskt presidentskap. Också. Det här måste man se till och tänka på. Det gäller att titta ur de parallella perspektivens sekvenser för att kunna göra en helhetsbedömning, för att kunna korstabulera. Ja, med 17 IKEA-varuhus så är Ryssland en av de 10 största marknaderna för IKEA. Det kommer svida IKEAs kopplingar till den här vanliga globalistfamiljen Wallenberg och Investor. De är vad de är naturligtvis och ja, vad ska vi säga, det kommer att fortsätta att rulla dit det lutar. Det är inte så mycket att diskutera. Och återigen som sagt, tack för det ni gör, tack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni berikar kanalen i, eller ja, sidorna med i trådar och sådana här väldigt avgörande grejer faktiskt numera. Det här med att visa att det är många som förstår. Då blir det lättare för de här människorna som inte vågar kliva fram. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni följer telegramtjänsterna. Det är alltså jätteviktigt nu det här att få människor att våga ställa sig upp. Det här kommer att bli på så vis att det kommer att finnas två sorters människor. Det kommer finnas de som har försökt och kämpat. Och så kommer det finnas de andra. Och det är mycket svårt att bli imponerad av, om vi kallar det som, ja,
nomenklaturan då, vi kallar för etablissemanget. Det är väldigt svårt att bli imponerad av deras insatser i de här sammanhangen. Det är inte så att investorkritik är det som främst kännetecknar de här människorna. Nej, så är det inte. Det är inte alls så. Och ja, vad ska vi säga? Vi lär bli varse, helt enkelt. Och det är många saker som står för dörren nu. Och en av de sakerna som står för dörren är givetvis någonting, den delen av det moderna kriget som handlar om informationshantering. Och det är naturligtvis de här techjättarna som alla lydigt betalar licensavgifter till de som har hand om telekominfrastrukturen, alltså transmission och annat då. Det är ju lite som det är. Vem sitter högst upp i den telekominfrastrukturella näringskedjan? Det är ju det. Ja, förutom, eller den förutan som kan ingenting fungera, va? Och det här är ju någonting som folk har haft lite svårt att ta till sig genom åren. Men det börjar ju i alla fall utkristallisera sig ganska bra nu, så att det är väl som det är. Och i samband med att det här då kommer landa i knät på den globalistfamiljen, där till exempel Kina nu uttrycker att de som har behandlat Kina illa kommer att få, så att säga, betala tillbaka med samma mynt. Och då drar vi oss till minnes då när man från kinesiskt håll säger att det här, den senaste tidens tråkigheter och problem, de beror helt enkelt på att ett fåtal svenskar på ett brutalt sätt, brutalt vis, lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och det är ju naturligtvis allvarligt så. Och det kommer ju få konsekvenser såklart i det här. Inte minst sen Post- och telestyrelsen och så vidare har beslutat, och domstolar har beslutat, att Huawei inte ska få närvara i Sverige. Så har man ju, så att säga, skaffat sig en opinionsbildningsmässig grundplåt för att agera mot Ericsson i den saken. Det finns liksom ingenting att diskutera ens. Det är färdig haft. Och som sagt, Ericsson kommer nog att bli en antal mindre delar, ungefär som underrättelsetjänsterna skulle bli enligt John F. Kennedy. Och ja, man, på något vis så känns det som att den här John F. Kennedy och det här telekombolaget och har vissa gemensamma nämnare ändå, alltså. Och bröderna Dahl finns där, och vem vet vad som kommer fram, för det kommer fram. Det gör det, helt säkert. Och när vi ändå pratar om Kina då, så är ju Kina någon, en entitet eller part, om vi ska kalla det för det, för det Kina är ju faktiskt så att det är som alla andra ställen, och den djupa staten finns där, och det här är ju det spel som vi har beskrivit och hur länge som helst då, att det handlar ju om att kunna tvätta ur den djupa staten först, och tvätta ur, så att säga, den djupa staten på ett sätt så att man kunde bedriva en utrikespolitik värd namnet, alltså att det ska vara värd namnet, det betyder att den utrikespolitiken ska inte gynna den djupa staten. Det var alltså framme vid 2012. Då först hade Ryssland tillräckligt med kraft. Sen har man naturligtvis fått agera samfällt med de delar av olika länders förvaltningar som faktiskt försöker rätta till det här och rätta ut frågetecken till utropstecken och så vidare. Hur som helst, i Nordkorea så är ju det också en del av den här kulissen. Det är alltid de här ondsinta diktaturerna som har fått tag i någon kärnvapenteknologi, eller så att säga rättare sagt atomkraftteknologi. Och sen utifrån den då börjar de utveckla kärnvapen och så vidare. Och det är alltid samma leverantörer som ligger bakom de här, den här kärnteknologin eller kärnkraftteknologin. Det är alltid samma. Och det är naturligtvis speciellt då när det gäller Nordkorea. Och där har då Sverige varit skyddsmakt åt i runda slänga Five Eyes då. Och ja, det är ju vad det är helt enkelt. Det är inte så mycket att be för på så vis. Och USAs särskilda sändebud för Nordkorea, Sun Kim, har erbjudit sig att träffa representanter för Pyongyang var som helst, när som helst,
utan förutsättningar. Men Nordkorea ger kalla handen för den inviten då, och utrikesminister Ri Son-Wong, han säger att man inte ens överväger möjligheten att ta någon kontakt med USA eller ha någon kontakt med USA. Och det kan man ju säga är lite sådär, va. Och nu är det ju så att herr underlivsporslin, han kan inte rimligtvis göra någonting annat än som han är åtsagd. Det finns inga möjligheter att inte stackel på honom. Han beter sig så klockrent som han någonsin bara kunde göra. Och i ljuset av den utveckling som sker gällande valfusk i USA, då är det vad det är. Absolut alltså. Men det kommer vi tillbaka till också. Nordkorea säger hur som helst att det skulle inte leda någon vart. Och bara ta upp dyrbar tid alltså. Och ja, vad ska man säga? De vet vad som är vad. De vet vilka som har gjort vad och varför i det här. Sverige var första västerländska ambassad i Nordkorea. Och så vidare i all oändlighet. Och så tar vi det här med kommunismen och så tar vi det här med Myrdal och så vidare och så vidare och så vidare. I all jävla oändlighet, om och om igen. Och det är klart att när det gäller den här delen så är ju omvärlden har ju liksom, de har inte så lätt i så mått då. Det är bara att konstatera det. De har inte de grunderna som vi svenskar har, och det är ju på gott och ont, och precis som vi var inne på nyss. Nu dyker upp en massa troll här som säger att nej, det kommer inte hända någonting. Det återstår att se, om man säger som så, om det kommer att hända någonting eller inte. Det är alldeles jävla helt säkert. Och jag tror vi ska ligga lite lågt med att säga att det inte händer någonting. Och för all del, det skulle det vara så att det finns bemannade baser på månen och jorden styrs av reptilians. Ja, men, och det visar sig vara en omständighet i sak. Men då får man bara rätta in sig helt enkelt. Då får man rätta in sig. Och då är det ju så. Men det återstår att se om det är så helt enkelt. Och det är väl ungefär som är det här med valfusk. Vi får väl se hur det är. Det är väl inte så konstigt. Det är trots allt oberoende stater som har kommit på något vis på samma idé. Vem vet? Tänk om det visar sig att de här elektroniska fusken har skett exakt på samma tidpunkt. Parallellt. Det verkar konstigt. Då vet inte jag. Ja, ja. Som sagt, ytterligare gränslättnader, och norrmän slipper ju coronatestet då. Och norrmännen är ju inte med i EU till att börja dagen med. Och de här delarna med de jurisdiktioner som gäller, det kommer ju bli någonting som folk förr eller senare kommer begripa. Det här är konstigt. Det här stämmer ju inte. Det går liksom inte ihop. Och vad ska man säga? Vi har ingen regering. De har ju visserligen sagt att den här, vi har någon form av, ja, interimsregering kanske då. Och ja, det blir ju bara dummare nu. Och det här är alltså delar av det här globala folkbildningsprojektet. Och man var inte så jävla korkad som man inte begrep att man måste ha en strategisk planläggning som sträcker sig ända över mållinjen. Det är, alltså, kom igen nu. Man får vara svensk. Det är ju inte förbjudet än i vart fall. Och man får hålla på att säga att det kommer inte att hända något. Nej, men visst. Man får säga det också sådär. Men man bör faktiskt ta sitt ansvar som människa i det här nu. Det är bara så. Man måste resa sig upp och stå själv för att kunna hjälpa andra och därigenom hjälpa sig själv. Det är bara så. Och inget annat. Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Det är inte svårare än så i grund och botten. Jaha, Mary och Hagan. Hagan höll jag på att säga. Hagan och Harry. Ja, de
tycker att deras sons titel inte får vara Earl of Dumbarton. Och ja, vad ska vi säga? Det är rätt uppenbara opinionsbildningssyften. De här kungahusen då, det är ju någonting som är lite eljest. Och det är ju själva fan alltså, om det ska bli så att Sverige som har en riktig jävla borgarkung alltså, hit importerat med i akt och mening att vara en marionett. Det är ju liksom inget annat. Att vi då, som ändå kan se det här rätt så tydligt, att vi ska ha vårt kungahus kvar när britterna sparkar ut sitt eget. Kom igen nu för fan. Det är ju helt uppenbart vad det här är för någonting nu. Och som sagt, följ gärna de här föreläsningarna när vi har gått igenom olika delar av det här. Och till exempel framväxten av det moderna underrättelsetjänstkollektivet och den djupa staten och så vidare. Det här är inte jättesvårt. Det är inte omöjligt att överblicka. Det går faktiskt ganska enkelt. Och någonstans så hoppas vi ju faktiskt att några av de här lökiga människorna kunde ta tag i det här själva liksom, och säga fan vad dumt alltså. Men som sagt, egen nytta är vad det är som drivkraft i tillvaron. Den gynnar inte andra. Den gynnar inte andra. Det hör man på namnet om inte annat. Och det är som sagt så här i invasionstider, så kan vi konstatera att det behövs ju en hel del upplysning om och om igen. Det är verkligen så. Och det gäller att inte rusa med känslorna. Och särskilt då kan man väl säga att det är många som blir mycket engagerade i det här med migrationen och så vidare. Och det är inte särskilt lyckat alltså. Det är inte särskilt lyckat. De som har planerat det här strategiskt är fullkomligt medvetna om vad de gör. De sitter inte och gissar. Helt säkert. Så det är bara som det är. Och inget annat. Och vad ska man säga? Egentligen då är det väl lite tragiskt då att... Ja, alltså den här viljan att inte, så att säga, acceptera att man måste kanske omvärdera någonstans i det här. Och ja, det är långt kvar till dess att befolkningen på jorden är fullärd, och det är långt kvar till dess att befolkningen i Sverige begriper hur illa det är ställt. Och det kan man säga är en rätt så rudimentär förutsättning för att det ska bli någon varaktig förändring. Så kan vi ju säga i alla fall. Jaha, och den här soppan med telekomjättarna, det är ju som det är. Och nu har vi då en situation där House Judiciary Committee har släppt igenom alla sex delarna av lagstiftning för att bryta upp det här big tech-monopolet då som råder, eller monopolen. Och ja, vad ska vi säga? De här företagen är ju egentligen bara staffarsfigurer på det viset. Egentligen är det någon annan som bestämmer helt enkelt. Det är någon som kan stänga av de här lite hur som helst. Vi har sett exempel på det, hur länder har sparkat ut Twitter till exempel och så vidare. Hur går det till egentligen? Vem är det som sitter på just den funktionen då? Så att man kan göra det, bara fimpa plattformarna. Är det samma personer eller samma intressen som kan avlyssna alla andra kanske möjligen? Kan det vara dem? Eller är det någon annan? Är det rymdödlarna? Är det Rothschild? Rockefeller? Vem är det? Ja, men ni hajar det där nu. Alltså det är som det. Och krav på kisspauser är upphävt av domstol i Sverige enligt CK-tidningen. Och ja... Kammarrätten upphäver Arbetsmiljöverkets beslut att anställda på tågen då ska gå på toa när de behöver det. Det är helt klart så. Och det är naturligtvis en rätt så bra folkbildningsinsats där man föredrar alltså att nerpissad tågpersonal då.
och så vidare. Och det, skälen man anger då i de här sammanhangen är naturligtvis att det skulle ju liksom medföra betydande ekonomisk skada för företagen om de här gick på toaletten och så vidare. Ja. Men eller hur liksom. Och vi är nere på den nivån nu i folkbildningsprojektet i det här landet. Och det, ja, det är väl inte så mycket att vara stolt över att man måste plocka ner på den nivån. Och fortfarande fattar inte folk liksom att det är någonting som är konstigt här. Utan då är det ju faktiskt så att hade det varit något konstigt, då hade ju faktiskt myndigheterna och våra politiker som vi har röstat på, de hade ju faktiskt sagt något om det var så. Så det kan inte vara så, det är därför, av det skälet. Ja, och jag vet inte hur dumma saker det måste komma, men helt säkert är i alla fall att det kommer dummare saker. Och i USA börjar man ju då så att säga, hålla fram diskussioner om det här med Second Amendment, alltså andra tillägget då med vapen. Och det handlar ju naturligtvis i grund och botten inte alls om det där att, ja, egentligen om man ska försvara sin egendom och sitt liv och sådana här grejer, utan det handlar ju om att har man en så att säga väpnad eller en reguljär militärkraft då, alltså kommer ju den förr eller senare att korrumperas. Och då kan man ju säga så här, om det är så att man kan dra det så här då, att ha en reguljär militär då och sen ett enskilt kontrollerat militärindustriellt komplex, det är ungefär lika hål i huvudet som att ha någonting som kallas folksuveränitetsprincip. Vad kan möjligen bli konsekvensen av det? Om det militärindustriella komplexet vinstmaximerar, kommer de möjligen försöka närma sig generalstabskåren till exempel? Kan man tänka sig det? En gammal klok svensk brigadgeneral sa att om folk kände till hur svängdörrarna ser ut mellan generalstabskåren och försvarets materielverk och försvarsindustrin, då skulle många frågor se annorlunda ut. Det är helt säkert. Och så är det. Det är helt säkert. Det finns ingenting att diskutera om. Och det är precis likadant i alla länder, märkligt nog. Och det här stärks sen upp då att man har till exempel som olika militära skolor som har då, där de här människorna går då, passerar, som har då kontakt ytor då, alltså med, de träffas och har olika arrangemang då i de här sammanhangen. Och ja, de här skolcheferna frotterar sig med varandra och så vidare. Och det är ju en del i det här så att säga, att hålla den grytan kokande. Och det är ingenting som gynnar samhällena i stort. Alltså, det här är ägnat att gynna det militärindustriella komplexet och ingenting annat. Det kan man faktiskt hålla i minnet mellan varven. Det har blivit lite tokigt på den vägen. Vi hade midsommar igår, midsommarafton. Idag har vi midsommardagen. Vi slår gärna ett slag för det här och tycker att det är bra om man ser igenom Bergmans Sommarnattens leende och funderar lite på egentligen, vad är den här dialogen i den filmen, vad handlar det om, det verkar kunna betyda flera saker, vad är de här sakerna, vad menar man egentligen med det här som sägs, kan det finnas underliggande meningar, finns det en sens moral någonstans i det här inbäddat, en tanke, ett syfte. Ingrid Bergman var en skådespelare som hamnade i märket hos en del kuplettmakare. Ingmar Bergman, han blev aldrig populär i Sverige. På det viset som han varit utomlands. Hur kommer det här sen? Sitter det där ihop på något vis? Kanske det gör. Det lär ju visa sig, om inte annat. Och det måste man väl säga ändå att när det gäller då Sommarnattens leende så finns det en oerhörd mängd starka poänger i den filmen. Det är värt att fundera på. Tänka till. Ja,
Man kan ha människor uppstoppade i många rader, säger till och med en äldre madame Armfelt vid ett tillfälle. Ja, och på tal om svenskheten då, härifrån till evigheten, eller då nu till för alltid. Nu har man kommit fram till att en ny studie av coronavaccin i Umeå ska testa hur länge effekten av det här vaccinet verkar. Och en spontan tanke, det blir ju liksom att, men var man inte liksom säker på intervallet i någon som helst omfattning tidigare innan man gör den här studien? Jag menar, noll sekunder eller evigheten, det är ju liksom det är ganska vitt tidsspann sådär. Alltså lite mer precis skulle man kunna tänka sig en månad, eller var det 3 veckor, eller var det, vad var det för någonting, eller var det inte alls? Och tänk då, så förärligt om det inte alls. Det blir ingen immunitet. Hur länge varar immuniteten i det här? Och då kan man ju säga så här, då blir det ju väldigt, väldigt konstigt att man ska säga, tar man reda på det i efterhand då verkligen? Innan man, eller efter man vaccinerat? Verkar inte det vara lite omvänd ordning? Det kan man tycka, faktiskt. Ja, och ja, jag vet inte, det är ju som det är, och det man ska kanske komma ihåg i det här också, att de här vaccinerna är ju alltså inte godkända av i princip några myndigheter på den här planeten i vart fall, utan det är ju någon form av testkörning eller vad man ska kalla det för då, och de har som sagt inga ansvarsförhållanden i det här, och det går inte att utkräva ansvar. Och redan där kan man väl tänka sig då att börjar man nästan kunna lägga ihop det här då och säga, men alltså, vad kan det vara då för någonting det här egentligen? Det känns som att någon stal pandemins problemformulering på resans gång för att exponera den djupa staten i det största folkbildningsprojekt som har gjorts på planetens historia, eller under planetens historia. Så kan man säga faktiskt. Och det är ju lite anmärkningsvärt. Men för att som vanligt så, ja, kommer det en massa människor och tycker till hit och dit. En av de människorna som tycker till då, han är ju rätt populär i de kretsar som kanske håller på med någon form av andlighet och sådär. Och han har absolut sina förtjänster som Hamlet på Gävle stadsteater och sådär. Det är ingen snack. Men i övrigt undrar man ju då liksom det här med Thomas Di Leva då. Han är ju liksom en, ja vad ska man säga, en känd kritikerosad artist i Sverige där, som har en oerhört hög medialteknisk grad alltså. Det måste man faktiskt tänka på här. Och har haft under väldigt lång tid. Och man får ju liksom tänka på ogräsmedlet Roundup där. Glyfosfatet, höll jag på att säga. Nu ska vi inte kalla honom för Roundup på det viset, för det är lagt sådär. Alltså, men ja, det blir lite fadsmak i munnen. Det måste man ändå säga sådär. Och, ja. Ja, det är ju inte läge att skicka fram Wolfgang Hansson och Peder Kadehammar nu, alltså det är ju inte någon bra idé kanske, va? Det tror jag inte. Jaha, och Thomas Di Leva, han säger att de kommer inte att nöja sig med alla bor som packade sillar i supersmå kollektiv med total övervakning och elbrist, som mat erbjuds utportionerade insekter. Detta gäller såklart bara oss vanliga, inte den så kallade eliten, som han naturligtvis inte alls tillhör då. Precis som Stefan Löfven inte heller tillhör den sagda eliten. Det har han ju själv uttryckt att han inte gör. Och ja, då är det väl så liksom att det är väl några andra som tillhör den då på något vis. Men den här så kallade eliten, är det inte lika bra att säga vilka är de värsta elitisterna då i spetsen på det här i Sverige till exempel? Då borde kanske... Kanske Thomas Di Leva känner till då vilka det kan vara liksom, så där. Eller det måste ju, finns det några som spelar på världsnivå till exempel, som beter sig illa mot Kina, som ett fåtal individer, så, alltså, så hela Kina reagerar, och Kina är ju liksom inte vad fan som helst alltså, i det sammanhanget, det är rätt många människor och rätt stort alltså. Indien, alltså, det är många sådana här
ställen och länder som de agerar på som är... Ja, fan. Mm. Det är bara så liksom. Men det kanske inte Thomas Di Leva har riktigt koll på. För annars är det ju bra att kalla en spade för en spade. Faktiskt. Och just nu så är det väl på det viset att det är ungefär som med Voldemort. Va? Så man får inte säga vem fan det är som ligger bakom det här. Och nu är det riktigt tjurigt alltså att undvika och se vad det är som ligger bakom. Och ändå så, nej. Nej. Och hitta förgreningarna då, alltså titta hur då familjen Persson, familjen Lundin, ja, familjen Sachs och de här sitter interconnected då, alltså liksom, ja, hur de är sammanknutna med det här klustret och vem som bestämmer vad. Alltså nu kan vi konstatera att det här är inte särskilt svårt för en svensk. Det är inte så många i Sverige som inte vet vilka familjen Wallenberg är till exempel. Och ja, det finns ju fortfarande åsner i och för sig då som säger att de har gjort mycket gott för Sverige. Och det kan man ju någon mån kanske tycka om man är liksom lite snäv i perspektivet, så kan man ju tycka det. För det är trots allt så att det har blivit rätt mycket dåligt för rätt många andra också. Och det ser vi ju så att säga konsekvenserna av nu i den utveckling som leder oss framåt. Så är det också. Det är det som exponeras det här. Och då måste naturligtvis den historiska grunden också belysas i en tillräcklig omfattning så folk förstår att det här är ju liksom ingenting som är tillkommet nu. Bara av en slump. Och ja, man kan väl säga så här att i USA så har man då någon form av idé om att i skolorna ska man ha då, ja, det här med raser och så här och det. Bestämma vad som är rasistiskt och sådär. Eller omvänt kan man ju säga att man ska då, ja, man ska inte definiera raserna så, utan man ska bestämma vad som är rasistiskt. Och det är ju liksom en godtycklig bedömning då, det kan man ju säga så här. Ur någon form av rättsligt perspektiv så kan man säga att det blir lite halvtjusigt alltså. När någon, det, tänk om det är ett enskilt intresse kanske som tänker tjäna på det här, som sätter sig och bestämmer vem som ska stigmatiseras och sidosättas eller vad det nu är för någonting. Det vore ju lite speciellt alltså. Men för att inte vara sämre naturligtvis. Hela Malmö öppnar antirasistiskt centrum på Möllan i Malmö då. Alla som vill lära sig mer är välkomna naturligtvis. Alla som vill lära sig mer om vilka raser som finns då kan man ju undra. Och för det är väl en bra grej att ha med då om man ska hålla på det där viset. Eller är det kanske så att man bara ska definiera de här som är rasister och sen har man liksom ingen grund för vad det är för någonting. Alltså om man vägrar att erkänna att det finns raser, då kan det ta med fan inte finnas så mycket rasism i alla fall. Behandlar man alla lika så gör man det. Men om man håller på något annat vis, då anser man ju tydligen att det finns raser. Och då är man ju liksom lite snett på bollen, om man uttrycker det som så. Det närmsta, så att säga, ja, det närmsta beskrivningen av det här som man så kan komma egentligen, det är ju, liksom, det är ju när det är fortplantningskompatibiliteten som sätter gränser då, så där. Utanför det gränssnittet där, då, eller de gränssnitten där är det ju så en annan fråga. Då pratar vi inte om människor längre på det viset. Men nu har vi ju tack och lov en sån här fina grejer som Fauci och de håller på med gensaxar och annat, så här trevligt. Att man försöker blanda det här. Och det kommer inte bli så mycket bra av det, kan man säga. Det är inte så utvecklande för mänskligheten, så mycket kan vi säga i alla fall. Och ja, trots allt så har vi en ganska god utvecklingspotential just nu. Med hänsyn taget till var vi faktiskt befinner oss intellektuellt och moraliskt i det här. Och det är svårt det där med moral, den känslomässiga kompassen vi orienterar oss utifrån då, i förhållande till omgivningen. Och företrädesvis då människor. Men naturligtvis även djur och miljö. Men det här är ju någonting som man har valt att slå mynt av hela tiden. Och man har valt att göra politik av det här, valt att rikta in det. Göra de här olika begreppen eller riktningarna, alltså målsökande i så motto. Det är liksom ungefär som att få ett utredningsdirektiv, det här ska
ni kommer fram till är det så här ska opinionsbildningen bedrivas i den här riktningen. Det är så det har gått till hela tiden. Och det här har man hållit på med jättelänge naturligtvis. Och vilka som ligger i botten på den här fina rasbiologin och alla idéer om det här. Ja, Herman Lundberg och gänget sägs det ju knappast roligt från början egentligen. Men visst, upp på Uppsala universitet, absolut. Det fanns Lundberg och Lundborg och Retzius och Montelius och det här gänget. Alltså, absolut gjorde det, men var de verkligen själva kärnan i det här? Mm. Ja, Rockefeller hänger ihop med Kia alltså. På tal om att få på nöten i Ryssland. Vad sa Rockefeller då? Så man kan säga så här. Rockefeller och Ikea, de är ungefär på samma nivå. I den finansiella näringskedjan. Så är det. Och om man då lägger till, så att säga, musklerna i det moderna krigets komponenter. Ja, då blir det vad det blir. Och då är det jävlar inte Ikea eller Rockefeller som håller i taktpinnen. Det kan vi vara helt säkra på. Jaha. Tegnell, han är i alla fall helt säker på att hösten blir inte som i fjol. Det här kommer inte att bli någon smittvåga här i hösten. Sverige kommer inte ens i närheten av det då. Och det beror på att nu har vi så mycket vaccin. Och den här immunitetstiden är tydligen enligt Tegnell då lång. Så det kommer inte bli någon, så att säga, explosion av det här. Inte ens med det här nya delta-viruset. Och då undrar ju vän av ordning, kanske Tegnell kunde meddela då Umeå universitet om sina erfarenheter i den saken. Alltså hur länge och de här tiderna som de skulle utredas. Utreda då, så vi, ja. Men de har ingen aning om vad det är för tider det rör sig om. Men Tegnell, han är säker på att ja, det blir inte så förra hösten. Nu har vi en superspridar varianten på det här hemska delta-covid då. Ja, det får väl se hur det blir med det, för det kommer att bli också. Men tänk vad otur för Tegnell om det visar sig då att det här, ja, immunitetstiderna är helt annorlunda. Och tänk vi och fasa om det visar sig att det är ingen immunitetstid alls. För man kan faktiskt få covid även om man har vaccinerat sig. Det är ju inte mycket till immunitetstid i så fall. Nej, det är ju inte det. Det är i alla fall ett helt säkert belägg för att immunitetstiden inte är oändlig, så då kan vi säga. Så har vi inte sagt för mycket. Ja, man kan väl säga så här, om man nu kan få det fast man, ja, men, och flera har fått också, det verkar inte precis stört omöjligt. Vad säger det om de här immunitetstiderna då? Och vad säger det då i sin tur om vad Tegnell står och gastar om? Det blir väl sådär, va? Det borde till och med en svensk kunna klura ut inom kort. Men lugn. Det kommer bli tydligare av den trista anledningen att det är vad som krävs. Att det blir tydligare. Så illa är det. Så återigen, tack för att ni gör det ni gör. Tack för att vi gör det här tillsammans. Det är det som kommer göra skillnaden. Och alla de här snattermajerna som håller på om det ena och en det andra och vill hålla kvar i det här. Tough luck alltså. Det lär visa sig hur det blir med den saken. Jaha, vi har ett gäng sådana här poddjättar i det medieetiska systemet har vi här i Sverige. Och det är ju lite speciellt alltså. Och det är naturligtvis en Stockholmsbyråkratisk historia det här. Och det i sin tur innebär ju naturligtvis att syftet är det omvända gentemot det uppgivna. För så är det hela tiden. Det här med etik och moral, det är naturligtvis ingenting som har med Stockholmsbyråkratin att göra i någon egentlig mening. Utan det är läpparnas bekännelse, allt igenom, för att kunna kontrollera och styra människor.
Och det har aldrig varit något annat. Någonsin ens. Men det är inte tillräckligt tydligt för att tillräckligt många ska förstå det. Men snart så kommer vi att vara tillräckligt många som förstår det. Och då är det färdighaft. Helt enkelt. Det verkar surt med rymdnödle-entusiasterna och de här, ja, helt enkelt reptilians då. Ja, det verkar tjurigt. UFO-rapporten visar få resultat, hävdar SVT. Nu har vi inte läst rapporten och SVT kan ju nu fortfarande ibland vara tvingade att skriva så dumt som det har varit. Också, det får inte gå för fort. Folk måste hänga med i sina känslor och ändra sina känslogrundade värderingar, och då får man inte ta för stora steg, för då kommer det inte fungera. Då kommer de slå bakut och det kommer bli kognitiv dissonans. Alltså det är bara tvärmycket, jag ger upp. Kan vi inte prata om något roligt istället? Måste du alltid tjata om det där, den där jävla geopolitiken? Vi behöver väl bara bry oss om... Nej, det räcker inte, morsan. Alltså, nej, det räcker inte. Utan vi måste nog engagera oss. Alltså, eftersom de har varit petade på hela jorden alltså, så länge. Så du vet ju det här. Ja, men jag är så trött på dig och ditt tjat om de här sakerna. Jaha. Ja, men då så. Vi pratar om något roligt. Katten. Ja, ja. Men tjena. Ja. Har ni hört det, eller? Ja, nej, men det är likadant överallt. Det är... helt säkert så att profet på egen gata, det blir man inte först. Det blir man sist, helt enkelt. Det är omvärlden som talar om för dem på den ena gatan vad som är vad i det här. Jaha, det är ju lite tråkigt i USA med den här George Floyd som gick och dog där, och det blir extra tråkigt när den här polisen då, Chauvin, han får 22,5 år i fängelse, men han verkar inte så särskilt upphetsad för det. Och det har ju förekommit en obduktion i den saken, och dödsorsaken är alltså inte att den här polismannen har tryckt något knä över nacken eller om det var bröstryggen. Så det är alltså inte det som är skälet till att han dog. Det fanns tydligen minst ett ytterligare skäl som var mycket mera avgörande. Så det där är inte någonting annat än en exponering av den djupa staten igen. För det är naturligtvis så att precis som alltid, så om man ska handla med narkotika så ska man väl ha så att säga, en god hand med narkotikapoliser. Det är en bra grej att börja med. Så att säga, för man ska minska på förlusterna i affären. Så. Och man kan väl säga så här att... ja, det sedermera äter det sig in i rättssystemet i stort också då, eller har gjort, och det har det absolut gjort i Sverige då redan från start. Det har aldrig varit någonting annat, ungefär som det här med röstningarna och valen. Det har aldrig varit något annat. Alltså om de hade kontrollen innan, som vi sa tidigare, så var det snällt av de här fina kungarna vi hade sådär och släppa till liksom, va? Schysst. Till och med ja, Bo Jonsson Grip släppte till och fick in lite kungar liksom. Grundlagarna från 1300-talet kom Bosse Jonsson på att nej, men vi lättar in, grabbarna kan få ha lite, vara kung liksom. Och ja, sådär. Ja, kliv åt sidan liksom. Jaha. Ja, ja. De här kungarna här i Europa och speciellt här i Skandinavien, de blev ju kvar va, på något vis. Ja. Och till och med blivit utbytta i några omgångar. Ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är ju bedrövligt att se att det fortfarande står upp det här skiten. Men de kul ska det. Helt säkert. Människan ska för första gången ha ett samhälle i sina respektive länder som faktiskt är värt sitt salt. Som faktiskt är värt någonting som faktiskt begreppet beskriver. Inte det här, säga en sak, gör det omvända, verka utan att synas och så vidare. Nej, det är slut med det nu och det förstår faktiskt många. Och därför naturligtvis så straffas en skola i Skellefteå för att ha övervakat elevers närvaro. Och
Det är en del av det här folkbildningsprojektet, och vad blir den omedelbara konsekvensen då, eller frågan kan vi säga, frågeställningen i det? Det blir naturligtvis det att, men en skola, vad hemskt. Sådär bara. Och använt biometriska grejer och AI och hela det där, super, som Shanghai liksom, på något vis. Och förresten, borgmästarens råd, jo, inte det, han satt inte han där, Jakob, va? Och Jakob, ja, no, han ja. Jo, det är bra. Mm-hmm. Men vänta nu. Men tänk om det finns fler situationer. Eller, ja, eller värre situationer. Ännu värre alltså. Ännu värre. Alltså, på andra håll i Sverige till exempel. Tänk om fartkamerorna. Men hur kommunicerar de här fartkamerorna egentligen? Via telekominfrastrukturen. Okej. Men Trafikverket kan säga åt de som har telekominfrastrukturen väl att nu gör vi så här. Det kan väl de säga till? Eller kan de inte det? Eller skulle de där som har den här telekominfrastrukturen säga att nu kan ni gräva egna jävla ledningar. Ja. Men se till att inte gräva dem för nära våra, för våra är, ja, av intresse för landet. De är skyddsklassade. Då låser vi in er allihopa på Trafikverket. Så, men vem är det egentligen som kollar de där kamerorna och hur mycket? Och när man säger så här, att man ska sätta upp på en vägsträckning som är storleksordningen vad? 4 mil kanske den här är. Längs E14. Och det sitter en bra skock med kablar redan där. Man sätter upp 14 till. Jaha. Ja, ja. Och de filmar inte hela tiden, nej. Mm. Och man kan väl säga så här att det var ju brott det här då med den här skolan då. Och då var det ju den här fina lagen som vi fick här förleden då. Och då var det ganska mycket väsen om den här lagen på det sättet att man... Man sa ju att nu fick man inte intervjua politiker och såna här grejer och så spela in och sådär. Det var ju lite dumt då. Men man kan väl säga så här att när GDPR-lagen då, eller dataskyddsförordningen då, och som EU har infört då kan man väl nästan säga så här att ja, men som sagt, det här har ju lagrats någonstans och svenska myndigheter och datalagring, det vet vi ju att det är ju sen ja, Dan Eliassons bravader, om inte annat, klarlagt bortom allt rimligt tvivel att det där blev inte så jävla bra helt enkelt. Och möjligen skulle man väl kunna tänka sig, om man vill vara lite elak sådär, att det här kan ju någon ha kommit på att använda sig av. Och möjligen är det så att det finns en jävla uppsjö med svenska myndigheter som ägnar sig åt att lagra data som de inte får lagra. Och ja, för det har i alla fall, alltså man kan ju säga så här, en viss släpphänthet med den här datalagringen måste man ändå medge har förekommit, alltså även om man är jävligt entusiastisk till den djupa staten, alltså, så måste man ändå hålla med om att ja, det har inte varit helt lyckat hela tiden, alltid. Det har det inte varit, nej. Och alla myndigheter redovisar inte allting de har hela tiden heller. Det måste man nog också uppenbarligen konstatera här, annars hade inte skolan blivit straffad för de här grejerna. Och möjligen kan det vara så att det här är ett, så att säga, man kan inte kalla det för iscensatt, men man kan i alla fall säga som så att tur är ju när omständigheter kommer till förberedelse, så kan vi väl säga. Det var ju ändå tur att det här dök upp nu då, faktiskt. Det får man ju säga. För det kan ju tänkas vara så att det finns flera myndigheter och andra som har varit ute i samma sväng. Typ. Så, men det där tror jag ni faktiskt begriper också. Ganska så enkelt. Och det behöver vi inte fördjupa oss. Det är bara svenskt helt enkelt. Jaha, och vad händer då med den här historien med sossarnas historiska uppdrag? Då kommer då Svenska Dagbladet idag med en liten artikel här, och den var ju inte låst heller, det var ju fantastiskt konstigt det här. Och naturligtvis är det som så att
de flesta av de människor som följer den här kanalen eller på Facebook-sidor i anslutning till den, så vet ju de då att det handlar om den här familjen Wallenberg då, va? Och de kommer ju allt närmare ljuset från verkligheten nu. Det är liksom ingen snack. Och sossarnas kopplingar till familjen Wallenberg, och det är Saltsjöbadsavtalen, och det är till och med ända så långt bak som till byggandet av hotell Saltsjöbad, och den lurar den här byggmästaren då, kapten Wallenberg då. Och ja, vad ska vi säga? Det här har ju varit i säck innan det kommer på sig. Och de som låg bakom Rasbiologiska institutet, och det var ju sossar där och så vidare. Men i Svenska Dagbladet står så här: ingen politisk gruppering har lovat så mycket som socialisterna i sina olika varianter. Vi skiter i det där med att det är partiseringsgrejerna, utan vi bara så här alltså. Ja, i sina olika varianter. Och ingen annan politisk gruppering, inte ens fascisterna, genomsyrade så innerligt av tron på en världshistorisk mission. Men himlen var aldrig så hög som man lovar. Och den historiska uppgiften blev till vardaglig trassel. Hur mycket mission finns då kvar? Kan det inte tänkas att det historiska uppdraget, Hjalmar Branting då, alltså sa det, var av betydligt beskedligare karaktär, eller mer beskedligt heter det då, Svenska Dagbladet egentligen, men de har svårt med korrekturen då. Ja, mer beskedlig karaktär än det tidiga Socialdemokraterna velat tro. Samt att målet kanske uppnåddes för länge sedan, så att de stora löftena från förr, som förr bara finns kvar som en gammal bucklig megafon utan någon röst som ropar. Och för de som har hängt med på det här, så vet ju då alla hur, alltså, avståndet mellan Investors styrelserum och det socialdemokratiska partiet, och för övrigt alla andra partier i riksdagen, men naturligtvis eftersom man har suttit så länge och det här har bedrivits som det har gjort. Ja. Man kan säga att det var liksom aldrig något snack om någonting annat än att folket skulle ha så mycket så de inte gjorde revolt och inte ett öre till. Det var så. Och sen gick det ut på att formatera dem på ett sätt som gjorde att den större nyttan i en ökad utsträckning tillföll de här enskilda intressena. Alltså allt färre skulle bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och så har det alltid varit. Och det har aldrig varit någonting annat. Inte ens i närheten. Bara så. Helt enkelt. Jaha, och vi kan väl säga ett litet latcho med den här John McAfee där. Och ja, vad ska vi säga? En snubbe som har hand om, ja, virusskydd på datorer har liksom, om vi säger som så, ja, han har med underrättelsetjänster att göra. Helt säkert. Är han död? Det lär ju visa sig. Han kanske är mer eller mindre död än Khashoggi, Epstein och så vidare. Vem vet? Det kommer också visa sig med tiden hur det är med de sakerna. Och nu trillade ett hus ihop i Florida. Och det var ju en kontrollerad sprängning, helt säkert, så alla kunde se det. Och associationerna blir ju naturligtvis vad det blir i den saken. Ja, det är som det är, och folk måste få optiken, och utan optiken så, ja, då blir det ingenting. Det måste visas på bild, helt enkelt. Här, titta. Så, Och som sagt, den här veckan som kommer nu så blir det lite tjurigt för de här techjättarna, och då kan man väl säga så här att det är inte så att de till fullo avser att lägga sig platt. Så är det ju bara inte. Det finns ju som sagt även i de leden en och annan lökjävel som faktiskt tycker att det där är rätt bra alltså. Och det är ju lite sådär. Ja, och det innebär ju då i analogi med det här som vi pratar om i det moderna kriget, att det är 80% informationshantering och så vidare. Och det innebär ju då att, ja, som vi i alla fall var inne på tidigare, men vi kommer aldrig fram till slutsatsen som vanligt. Men i alla fall, så
I militära doktriner så är det ju så här att överraskningsmomentet trots allt är gällande, alltså för att nå effekt i målet vid en insats oavsett vad det handlar om. Va? Och man talar inte om för techföretagen att nästa vecka så, ja, då är det redan klart. Så när man talar om det, då vet man att då är den grejen avslutad och säkrad, helt enkelt. Då har man nått den effekt man vill nå med det där. Och resten är kosmetika nu för att folk ska förstå vad det här är för någonting. Jaha, det är ju lite udda grejer naturligtvis i förhållande till vad det brukar vara. Och när Judicial Watch meddelar att de har erhöll 280 sidor av dokument från Institutionen för hälsa och humanitära tjänster som avslöjar att från 2014 till 2019 så gavs det då $826,277 till det här Wuhan-labbet då, och det ombesörjdes av en herr Fauci. Då börjar det se lite tjurigt ut om det visar sig då, eller som det framkommer nu, att det här labbet är därifrån det läckte. Då ser det ju väldigt dumt ut, och då reser sig frågan, vad är det här för typ av forskning liksom med den här gensaxen och de här, ja, gain of functions liksom. Vad är liksom tanken med det här någonstans? Och har det varit mer affärer kring de här prylarna? Finns det saker som är patenterat som har sålts kanske, eller? Kan det vara så? Vi får se. Vi får se. Eller man kan redan se förresten, det kan man göra. Men ja, vi får leta noga hemma på kammaren i datorn, helt enkelt. Det är så. Och den diskussionen kanske nog kan ses som intellektuellt avslutad, helt enkelt. Sen kan ju då en annan journalist i Sverige få fortsätta hålla på med det här. Det går i alla fall jävligt bra för Bitcoin. Och grundarna av Sydafrikas största kryptobörs har försvunnit och tagit smeten med sig, helt enkelt. Det var ju förargligt. Inte så tungt att bära kanske, nej. I alla fall. Lättburet. Så. Så de fick inte ont i ryggen och fick inte slitna knän och såna här grejer. Det var ju tur för dem då i alla fall. Lite otur för dem kanske som tyckte att de ville ha sig kvar sina bitcoins och sådär. Ja, ja. Men det är ju ofta så här i världen. Ibland blir det inte allting som har tänkt sig. Ja. Och polisen, om det blir extra våld, så blir det en stor utmaning för oss, säger polisen. Och det är ju lite sådär, ja, vad ska vi säga? Det är ju bra om covidiotin då, faktiskt i alla fall, att några, ja, polisiära åtgärder mot folk som ska ägnas åt valverksamheten. Det är klart att vi måste ju acceptera att det är smittrisk och så vidare. Och ja, nej, jag vet inte, men det måste bli tydligare ändå alltså. Våra demokratiska rättigheter och så vidare och så vidare, det är ingenting, det är inte värt något alltså. Egentligen så behöver vi inte rösta. Om det ändå är valfusk spelar ingen roll. Då kan vi vara demokrati ändå alltså. Så kan man resonera kanske. Eller också bör man inte resonera så. Man vet ju inte. Inte så noga. Alltid. Faktiskt. Och det är ju lite tråkigt då. Naturligtvis bildsättningen är klockren då med Margot Wallström och sen en plakat med Nobel jobb och sen en på Rultqvist då. Och ja, man kan säga så här, det är gangsterligan som sitter där då. Och högst upp sitter då Kristersson, och han har väl den här barnakuten, höll jag på att säga. Men, och ja, inte vaccinationsbyrån heller, utan adoptionsbyrån. Och den kommer ju att utredas. Och sen finns det lite olika sätt att titta på det där, som vi sa senast. Att möjligtvis kan det ju vara en fördel om man vill ändra på grundlagar och många val på kort tid. Och det är ett system som man naturligtvis kan använda, för så jävla duktigt skrivet är inte den här lagstiftningen. Det är alldeles säkert. Och ja, vi får väl se hur man har avsett att hantera det här. Men det är i alla fall så att den, eller det garnityr som sitter nu, det är så välstacklat som något politiskt och administrativt garnityr någonsin har varit i en statsförvaltning. Det är alldeles, alldeles säkert. Det gäller såväl domstolar som jag vet inte vad i det här nu. Ja, och vi måste alla
vara beredda, säger Elon Musk. Och det här är inte så särskilt svårt att förstå vad det är som håller på att ske. Och man kan väl säga så här att Investor har inte alltid haft allas bästa som målsättning. Det är bara så, och det kan man tänka på, och sen får man tänka på vem som har gjort vad och varför, vilken inblandning finns i vilka sammanhang och vilka nyttointressen och nyttoeffekter har skapats av olika handlings- och utvecklingsförlopp. Och sen får man vara löjligt naiv om man inte förstår att det bygger på planering och ingenting annat. I USA så är man lite sådär inne på att det är en Epstein, jag skulle säga kopplad människa, som ingen pratar om, och det finns en koppling till IDF och även till Panama Papers och det här också. Så, och ja, det kommer tillbaka till då, till exempel då brittiska kronan, jurisdiktionen över skatteparadisen. Då är Meghan och Harry, höll jag på att säga då också. Och ja, som sagt, det sitter ihop. Men alla de här kommunikationsvägarna som råder för, i de här, för det är som sagt det handlar om, det moderna kriget. Och vem fan är det som styr dem egentligen? Och hur går det till? Och vem kontrollerar det? Och varför fan kunde det bli så? Hur fan kan det vara? Om nu USA och Kina är så in i helvete osamt, så kommer det sig att samma enskilda nyttomaximeringspart finns till en inte exakt obetydlig del i respektive land. Jag menar, sa de inte själva så här att nu kan ju faktiskt amerikanska utrikesdepartementet kan tvinga Ericsson att spionera på Kina? Skrev inte Svenska Dagbladet till exakt det? Till och med faktiskt. Men hur i helvete kan det ändå komma sig att de accepterar att ha det så? Vad kan det bero på? Vad kan det möjligen bero på? De kanske hela tiden har varit medvetna om det. Och faktiskt har haft ett jävla stort problem att göra sig av med Ericsson. Kan det vara så? Och det här måste spelas ut som det faktiskt just nu har spelats ut. För att nå i mål. För att skapa de effekter som skapar en bildar en tillräckligt klar optik för att människor ska kunna förstå det här. Och kulissen med Mellanöstern och de konflikterna som har varit där nere, det är också en sån grej. Roten till det onda i det här. Det är planerat. Allt ifrån Sykes-Picot till Balfour till freden i Lausanne och så vidare. De här grejerna. Arabiska upproret. Och så vidare. Skapandet av Saudiarabien. Det är jättenoga planerat. Det är inga sådana slumpar som kommer in i det här. Och det måste folk faktiskt förstå. Det finns massor med strategisk planering eller konspiration, om man så vill. Och vi kan väl säga så här att de här stackars journalisterna som har fått en trevliga uppgifter att sänka, ja, till exempel sådana som mig då, och, eller särskilt mig då, kan vi säga i de sammanhangen, för det är ju uppenbart att jag är populär i de sammanhangen hos dem då naturligtvis, att ge sig på i alla fall. Och det får man ju vara tacksam för i det här läget. Det är liksom ingenting att snacka om. Det är ju hur bra som helst. Men det kan ju inte vara så jävla roligt. Man kan nästan bara tänka sig att det måste ha varit sacklat. Annars hade de väl ändå sprungit ut och skrikit nej, jag hävdar motsatsen, bara ta tillbaka allt, förlåt, förlåt, förlåt. Nej, det gör de inte. Fortfarande inte. Nej. För det är ju inte så att de kan räkna med att alla glömmer allt. För alltid. Så är det ju inte. Det är ju liksom, det har skapats rätt mycket lidande på vägen också, som måste så att säga redas ut varför det blev så och så vidare. Däremot ska inte hämnd verka som något ledstjärna i motivbildningen då. Det är lite tokigt kanske där. Ja, polisen tycker att det här med extraval är alltså en jättestor utmaning då. Och en sån här då, när folket är på tå,
beredda till strid alltså. Eller kanske inte. Mm. Men att det blir invasion, och eller att, rättare sagt att invasionen redan är klar eftersom man snackar så här. Det är uppenbart. Men som sagt, det handlar inte om kinetisk militär verksamhet som utgör 5% av det moderna krigets komponenter. Det handlar inte alls om det. Det är kosmetika. Eller när man seglar förbi med krigsfartygen och spänner musklerna, så fleeting being kallas det för då. Mm. Och det pysslas en del med sånt nu. Det ska trummas och mullras. Oj, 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 oj. Men det är inte det som är krigsskådeplatsen. Krigsskådeplatsen sker inne i, eller befinner sig inne i människors medvetande. Det är där som krigsskådeplatsen spelar ut sig. Och det är inte så där som en någonting som alla tänker på hela tiden. Jaha, Toshiba har faktiskt, ja, de uppger att de största aktieägarna uppger att avsättandet av Nagayama var en oundviklig konsekvens av den senaste tidens kontroverser kring bolaget. Och tidigare i juni släpps en rapport som anklagade Toshiba-ledningen för att ha konspirerat. Alltså, det är väldigt märkligt det där. När kommer det där begreppet igen alltså? Ja, de har ägnat sig åt någon form av strategisk planering alltså. Mer än japanska regeringen. Okej. Okay. Men vad är det här för konstigt? Så kan det väl ändå inte gå till. Varför sa ingen något? Japan har alltid varit schyssta. Så. Redan då på början på 1900-talet så fick ju faktiskt kejsarfamiljen, ja, en och annan gammal serafimerorden eller sådana där grejer kanske. Ja, ja, men i alla fall. Och ja, mer än japanska regeringen för att sätta press på aktieägare som vill rösta bort ordförande redan vid den förra stämman. Och nu kan man väl säga så här att korruptionen är rätt så väl ingrodd i den japanska statsförvaltningen och maktapparaten. Det är helt säkert. Och så har det alltid varit. Inte någonsin har det varit på något annat vis faktiskt. Och Sverige hade ju som sagt en mycket tidig diplomat där i västerländsk diplomatisk historia. Mm. Och vem det var tror jag faktiskt ni faktiskt se bilden framför er direkt bara. Mm. Så. Jaha. Och Folkhälsomyndigheten skärper restriktionerna och högste chefen Johan Carlsson åkte därmed på vinresa med VI, alltså Viktor Ivar Niklas. Inte vin som är vinerbröd utan, ja, men i alla fall. Det kan man ju tycka om man vill om, och man ska man säga, jag har alltid följt alla regler, säger Johan Carlsson i en kommentar till Aftonbladet. Och fortfarande så är det många som tycker att, ja, rätt okej, okay, alltså grabben måste ju ändå få liksom. Ja, visst. Men ja, ja, det är, jaha, men vad ska vi säga? Det är många saker som går ihop nu i det här. Och Joe Biden, han, eller Biden-administrationen, eller underlivsporslinorganisationen, eller underlivsporslinadministrationen, vad man nu vill kalla det för sig. De hotar nu, ja, arabstater med sanktioner om de väljer att normalisera förbindelserna med Syrien, enligt en rapport här då. Och jag vet inte exakt vad man ska säga, om det går att göra så mycket mer effektivt än vad underlivsporslinet faktiskt gör nu. Och ja, återigen, fantastiskt att ni hänger med. Och ja, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hänger med på Telegramtjänsten. Och med det, kära vänner, så får väl jag önska er en fortsatt trevlig midsommarhelg.